Då ska vi titta på C-uppgiften. I vilken punkt skär grafen till? Och så sen så får jag en rät linje som är skriven på allmän form. Y-axeln. Okej, skärning med Y-axeln. Så kan jag skriva så här då. Skärning med y axeln Medför alltid att x-värdet är lika med 0. Så då, kan jag, då har jag ju den ena koordinaten. Då har jag ju x-koordinaten till den här punkten. Då är frågan vad y-koordinaten är. Och den får jag fram genom att sätta in x-koordinaten 0 I den rätta linjen. För då har jag bara en okänd. Och den kan jag beräkna. Så jag får här då två stycken y. Adderat med 3 gånger 0 ska vara lika med 1. och 3 gånger 0 är 0. Två stycken y är lika med 1. Och Då delar jag med 2 på båda sidor. Så får jag att y är lika med en halv. Eller om jag vill 0,5. När jag skriver koordinater så är det smidigare att använda ett rationellt tal. En halv för då slipper jag skriva semikolon. Så jag skriver så här. Svar. Punkten. Är så. Och så skriver jag x-koordinaten 0, y-koordinaten som är en halv. Så skriver jag sådär. Om man vill så skulle man kunna skriva så här. Svar. Punkten. Är. 0, Och så sen istället för komma så skriver man semikolon. Och så skriver man 0,5. Sådär. Man kan ju inte skriva två stycken kommatecken utan då blir det semikolonet här som skiljer x-värdet från y-värdet i koordinaten och det här kommatecknet som skiljer heltalssiffran från tio, tiondelssiffran. Men här har jag mitt svar då. Punkten är 0,5.